Tjenare, tänkte visa lite hur det ser ut på mässan. Där är vi med, ser ni? Kör vi. Bekämpa honom till hjälp att komma vidare genom eget existerande Näst i tur var Mega Man 4 som också det innehöll 8 nya fräscha bossar. Ringman, Diveman, Skullman, Pharaohman, Brightman, Toadman, Drillman och Dustman var deras namn. Capcom hade brist på fantasi och lät japanska barn designa några av bossarna. Jag minns själv att jag ritade robotbossar redan när 2:an släpptes. Spelet Skurk heter nu Dr. Cossack och hade som vanligt planer på att erövra världen. Men gissa vem som låg bakom honom. Spelet lånade också en del av musiken från det förra.